Hej, jag skulle vilja köpa lite lallgodis för hästen Tor. Jag skulle vilja köpa stela lallgodis för hästen Tor. Hej och välkomna ytterligare en gång till ett nytt avsnitt av lördagsgodis för hästen Tor. Och det är jag som är Siffer. Som ni såg här innan så försökte min dotter presentera mig inför detta avsnitt. Det gick inte så himla bra, men det var värt ett försök i alla fall. Ja, som ni vet så har det gått en vecka senaste avsnittet och vi sågs. Jag hoppas ni har fått användning för Focus Target och att det har hjälpt en hel del i spelet när jag har spelat både PvE och PvP. I detta avsnitt så tänkte jag vi skulle prata en hel del om hur man kan manövrera sin spelare på det bästa sättet och så man blir så rörlig som möjligt i spelet. För att prata lite om den nya patchen som kommer så verkar den bli mycket, mycket positiv. I alla fall för mig som gillar PvP. Och jag ser väldigt mycket fram emot den. Så jag får väl ge BioWare tummen upp och hoppas att jag kan även hålla fast tummen uppåt efter patchen. Då jag har fått provat den. Det ska bli väldigt kul att få se vad de har att ge den patchen till oss PvP-spelare. Men vi ska väl gå vidare och dra igång PvP-skolan även denna helg. Hej och välkomna till PvP-skolan. I detta avsnitt så tänkte jag att vi skulle kolla på hur man lättast manövrerar i spelet och hur man kan förbättra sitt rörelsemönster i spelet. Och jag, min Sith Warrior här, kommer nu att visa detta. I basic i spelet, om man skulle trycka på A-knappen så kommer din spelare rotera åt vänster. Skulle jag istället trycka på D-knappen så kommer den rotera åt höger. Stillastående. Om man rör sig i spelet med detta så kommer det se ut så här. Ditt rörelsemönster. Och det blir väldigt ruckigt tycker jag. Känner inte alls att jag har kontroll över karaktären som jag vill ha det. Hur åtgärder man detta då? Jo, genom att använda höger musknapp. Genom att klicka på höger mus för att ut i terrängen och hålla i höger musknapp och samtidigt trycka på A så kommer din karaktär springa åt vänster. Trycker du på D och håller in i det höger musknapp kommer han springa åt höger. Du kan springa alltså fram och tillbaka genom att bara växla mellan A och D. Och samtidigt hålla in i höger musknapp. Hur är detta användbart i spelet då? Och varför är detta så fördelaktigt? Jo, det kommer jag visa nu. Jag kommer klicka på mobben här. Jag kommer chargea in. Och jag kommer under hela förloppet hålla in höger musknapp och använda mina abilities. Och cirkulera runt min motståndare. Genom att hålla in höger musknapp och cirkulera med A och D och slå. Kommer jag ta slut av denna. Nu kommer jag göra samma på nästa mob. Cirkulera och byta riktning samtidigt. Detta ni just fick se kallas Circle Strike och är mycket användbart i PvE och PvP. Hej och välkomna tillbaka. Ja, det var vad jag hade i PvP-skolan för denna gång. Och jag tycker detta är något ni bör titta närmare på om ni skulle vilja PvP-a. För detta är nästan ett måste om man ska ut och PvP-a. Det är också en underlättare extremt mycket då man spelar PvE och manövrerar sin karaktär. Så jag tycker att detta är nästan något som man bör lära sig om man ska spela MMO. Som ni såg nu så är det ju ganska lätt att träna på. Går ut och göra i öppna världen. Det är bara att ta en trash mob och springa runt den och slå lite. Användes ut av detta. Dock ska sägas att det underlättar extremt mycket om man har en spelmus. Så det är något jag tycker man ska införskaffa. Ska man PvP är det också nästan ett måste för att hinna med de andra spelarna som har det, en spelmus. Men det var ju vad jag hade för denna gång och Siffer out.